Hejsan! Idag tänkte vi, eller det här är inte min kanal, det är min lillebrors kanal. Han ville visa alla sina dockor. Ja, men så, det här är inte min kanal, det är hans kanal. Ja, men vi börjar. Så här är Leon. Ja. Vem är det här? Det här? Kom du ihåg namnet? Emily. Det är Emily. Och hon är ifrån... Mormor. Så ser hon ut. Och nästa. Han heter faktiskt It. Ni kanske har hört talas om skräckfilmen It. Men han ser inte så ut i skräckfilmen. Men ja. Ska vi se hur han ser ut i skräckfilmen? Så ser det ut. Det här är hans mask. Så ser han ut i filmen. Den kom från Partykungen. Partykungen. Ja, där är It's barn. Och vad heter den? Jag vet inte. Jag har inte ens... Den är väl ganska ny? Ja. Det är den näst nyaste. Och sen, och den är från... Mamman! Är det där? Och just det, du har inte sagt vart. It kommer från ett loppis. Och den här? Den kom från ett loppis. Och vad heter den? Mirabelle. Och de här är ju ett... En familj! Ja, men så... Typ som Chucky's familj. Och nu, next! Den här lilla Pinocchio. Och den är från Italien. Från Italien? Den köpte mamma åt dig. Det är en marionettdocka. Heter den så? Ja, marionettdocka. Så, ja. Dracula. Jag visar med fötterna. Okej. Okay. De har de lättaste. På. Ja, det är för det. Så. Okej. Okay. Och den är från farmor. Och hon köpte den, tror jag, i en annat land. Ja, det gjorde hon. Varför skulle hon köpa den här? För det finns ju inte en för att den är så bra och fin. Okej, okay, den nästa är Jason. Vem är den ifrån? Christian, min morbror. En sak som jag alltid får av min morbror, eller ja, läskiga saker. Och, för att jag gillar ganska läskiga saker. Och den där är ju från New York. Ja. Och näst faktiskt så fick jag också den här när jag fyllde 9 år. Jag är 9 år nu. Ja, den jag fyllde kanske för en vecka sedan eller något sånt. Och den kan jag också skapa. Ja. Den är från våra mor. Det är Jigsaw. Han är väldigt cool. Han kommer från filmen Saw. Tar vi nästa? Ja, den är faktiskt här borta. Den fick jag min farmor. Den är jätteläskig. Och den... Kolla dess ögon bara. Den hade du väl glömt bort vad den hette. Ja. Den första dockan som jag någonsin fick. Det var den här. Hon har tappat en arm faktiskt. Hon är väldigt läskig. Ja, men... Det var en dumming. Eller kanske inte en dumming, men... Alltså, jag blev ganska arg, fast ändå inte. För att det var någon som slog bort armen. Han gjorde det med flit, men jag vet inte varför. Okay. Han tog mitt träffsvärd och pang! Han blev ledsen själv. Men han började inte gråta. Ja, men Leon... Nu, Leon. Hej då! Tack för att ni kollade. Snälla, ta en tumme upp. För att då verkar ni väldigt snälla. Men i alla fall, hej då!